Årets ledare. Daniel Ellerman, bordtennis. Daniel Ellerman har skapat ett framgångsrikt landslag med både äldre rutinerade och unga hungriga spelare på ett föredömligt sätt. Vilket resulterar i rekordmånga medaljer på hemma-EM i Helsingborg. En passionerad ledare som spelarna ser upp till, respekterar och lyssnar på. Andreas Alverstedt, goalball. Andreas Alverstedt var en starkt bidragande faktor till att ungdomslandslaget i goalball säkrade ett överraskande brons på ungdoms-VM i Australien. En stöttepelare både på och utanför planen som motiverar spelare och även unga ledare. Anna Bjerkefors, kanot. Anna Bjerkefors är en engagerad ledare som går i fronten för att parakanot ska utvecklas både i Sverige och internationellt. Hon är dessutom en stor drivkraft i den svenska medicinska kommittén och utvecklingen av klassificeringssystemet.